SA4 AOJ från Sigurd Kalle 3 Gustav Adam. Vid mikrofonen är SM3 Ludvig Yngve Olle. Och du går in en 20 över, så att det är ingen fara, Åker. Kom igen. Jag tackar för den. Glada Hudik, det är väl där du sitter, kan jag tänka mig. Kom. Jajamän, det stämmer bra det. Även om den gamla mellanvågstationen i Hudiksvall inte längre nyttjas av Televerket, så står den inte tom. Här samlas Hudiksvalls radioamatörer för att diskutera, bygga och framförallt försöka få kontakt med människor från andra världsdelar. Detta med teknik som många inte förstår sig på. Och frågan många ställer sig är nog varför man väljer att sitta med telegrafi och kortvågsradio när vi springer omkring med nästan hela världen i vår mobiltelefon. Tekniken går ju fram på alla områden. Varför åker man cykel när det finns mopeder till exempel? Det kan man ju också fråga sig. Men det måste ju finnas någonting som är speciellt varför du sätter dig vid en gammal maskin istället för att använda telefonen. Ja, det är klart att jag tycker det är ganska intressant. Och framförallt det här att man håller på att experimentera lite grann. Man kan hjälpa sig åt. Man är trevlig och artig och möter varandra och hjälps åt. Istället för den här anonymiteten som finns bakom en datorskärm så är man liksom öppen. Är det en ryss? Det tar inte lång tid innan man förstår hur engagerade och inbitna amatörer som samlas här i stugan. Ännu kortare tid tar innan du lyckas dribbla bort den med alla våglängder, QSL-kort, hertz och bandbredder. Vi sysslar med radioamatör, hobbyn. Och det här innebär alltså att man sänder och tar emot på radio. Det kortvågsbandet som är det vi använder när vi pratar jorden runt. Va? Och våglängden, va, det är ju den tid det tar för en svängning av den här växelspänningen som är så lång tid den går på ljuset, med ljusets hastighet. Varje tisdagskväll samlas radioamatörerna i Hudiksvall. Tillsammans med ungefär 12 000 andra radioamatörer i Sverige försöker de få kontakt med cirka 3,5 miljoner personer över hela världen. Henrik Persson erkänner att man lätt kan få en liten nördstämpel och att det är en hobby som blir till en livsstil. Det är klart man är miljöskadad. Man tittar efter antenner och så här. Det gör man ju. Och så, ja, en snickare kan man säga. Han tittar ju på folks listverk hemma och så. Han kommer hem till folk liksom. Det är en yrkesskada. Och det är en hobbyskada där med antennerier och jämföra olika tekniska utrustningar och så här.